man kan säga att typ jorden går under i sista filmen. Så att det blir väl en, det är väl en ganska tydlig röd tråd. Ja. Det blir värre och värre. Jag vet inte vad det ska bli i nästa film. Första gången jag animerade på riktigt var väl, ja, det var ju i princip när jag började på Animationsakademin här i Stockholm, och för att jag just ville testa på stop motion animation. Mm. Och vad var det som hade fått dig sugen på det då? Ja, men det är ju liksom en, man kan väl säga att jag egentligen kommer från liksom hantverket väldigt mycket i att just så här bygga modell och dockor och så. Det är egentligen det jag tycker är liksom roligast. Jag utbildade mig till attributmakare på Nordiska scenografiskolan i Skellefteå 2004-2006. Och så då tänkte jag ju liksom att jag skulle bli attributmakare, att liksom bygga saker för scen och film och så. Men sen blev jag liksom så inne på det här med att just bygga modeller och dockor. Och jag gjorde som liksom slutprojekt på den skolan, så gjorde jag en min första liksom film inom enorma citationstecken, men som var någon sorts marionettfilm med just modeller och dockor, som heter Natt i Moskva. Marionettfilm, är det liksom att du är inspelat live? Att det inte, ja, är en precis. Det är inte animation, utan där höll man på och liksom höll på med trådar och sånt där. Det var väldigt med varierande framgång. Right. Det är ju lite medvetet så klumpigt liksom gjort. Men ni gjorde inte ljudet på samma gång, eller? Det var faktiskt som någon sorts musikvideo nästan, eller formen var det liksom. Mm. Det var en Natt i Moskva är en gammal så svensk toppsslager, en 60-talsslager av Jan Höyland. Så att jag gillade den musiken väldigt mycket, så att då gjorde jag någon sorts så musikvideovariant på den. Okay. Så där kom liksom allt ljud automatiskt, kan man säga. Mörker faller när dagen dör. Vad var det för karaktärer? Det var en liten apa och en liten katt. Och några, någon liten sån rysk orkester med lite oklara djur också. Det började ju med djur redan där liksom. Men då när jag hade gjort den filmen så visade sig också att den faktiskt liksom blev, den kom med på Göteborgs filmfestival och den vann något pris på någon sån regional Stockholmsfestival och visades på Novemberfestivalen i Trollhättan. Så att den fick liksom ett så litet liv i filmvärlden så, som kanske inte riktigt var meningen. Så att då blev jag lite intresserad av att fortsätta på filmspåret liksom. Mm. Att man faktiskt kan, alltså det här roliga med att kunna tillverka liksom, och bygga sina egna världar och sina egna karaktärer och berätta en historia och sen också få en färdig produkt av det på något sätt, tyckte jag var kul. Och hur gör man det på ett lite smidigare sätt? Okej, kanske inte jättemycket smidigare sätt, men lite kanske, än marionett. Då liksom tänkte jag att så här, stop motion animation skulle kunna vara sättet för mig. Liksom. Så därför började jag på Animationsakademin för att lära mig om stop motion animation. Och det, jag vet inte, man blir ju rätt mycket, alltså liksom till syvende och sist så blir man ju liksom självlärd när man väl börjar liksom. Mm. Så jag skulle egentligen säga att som första gången jag verkligen animerade stop motion på riktigt var nästan när jag började med min första stop motion film Tord och Tår. Det började en dag när jag kom hem från jobbet. Jag hade inte gjort så himla mycket för arbete, utan det är egentligen bara att så här sätta igång, skulle jag säga. Mm. För man kan ju alltid gå tillbaka om det blir
dåligt liksom. Du hade i alla fall erfarenhet av att bygga dockor och modeller. Precis. Så att man ser väl kanske det också i den filmen, att det kanske finns mer erfarenhet av byggandet än av animerandet. Men det duger väl. Jag får vara snäll mot mig själv. Men det är väl schysst, alltså för man studentfilm, den filmen, så är det ju ändå schysst ljus och så, tänker jag. Tord och Tord? Ja. Ja, alltså den filmen var ju... jag började med den som slutprojekt på Animationsakademin, men sen när skolan väl var klar så hade jag ju bara gjort kanske typ 2 scener av liksom 25 eller någonting. Så att man kan väl säga, jag har inte liksom riktigt sett den som en studentfilm, eftersom jag sen fortsatte att göra klart den under liksom ett år till i en egen studio, en liten pytteliten källare i Midsommarkransen. Men tack, det var ju snällt. Nej, men jag faktiskt, just den filmen har jag liksom gjort allt själv verkligen liksom. Jag har gjort det till stor del på mina andra filmer också, men den var det verkligen så att jag hade liksom 0 kronor i budget och liksom fick bara samla skräp på gatan för att bygga modell och hade det där kiffet liksom i Midsommarkransen. Så att det låter som att du verkligen hade en vision då, att du hade 25 scener planerade. Ja, gud ja. Alltså det är precis. Och lite, just, man står ju där efter när skolan är slut och bara, hopp, nu har man liksom ett år till av liksom ingen finansiering och liksom det är sommar och bara ska jag krypa ner i det här källarhålet igen och bara köra vidare. Men jag vet inte, jag är lite så, har lite svårt att släppa saker liksom, så att jag... Tack och lov. Ja, kanske. Ja. Jo, men faktiskt. Det har ju absolut lönat sig nu, känns det som. Men det är, jag tror att det är en av anledningarna till att man orkar med animation. Att man är ganska envis, liksom. Ja. Mm. För det är inte som att allt går så jäkla bra hela tiden, om man säger så. Hur gör du för att liksom behålla motivationen ända in till slutet då? Eller är det ingenting du gör, kanske? Det bara finns där, eller? Men på något sätt tror jag ändå att jag menar, även om det kan vara liksom, det är ju många så här delmoment i att göra en film, eller ja, det är många delmoment och många av dem är ganska jobbiga och slitsamma och man har ju sällan rätt budget för det man gör och det är rätt segt liksom. Men jag tror också att jag någonstans ändå skapar de här produktionssituationerna för att jag gillar att liksom vara i ett projekt som också är lite längre. Och att det är skönt att också som så här frilans på något sätt försätta sig i rutiner och liksom att man känner att man jobbar framåt och att det faktiskt någonting formas liksom. Så att för mig blir det inte riktigt att jag börjar så här ifrågasätta projektet i mitten eller sådär, utan jag är också bara ganska nöjd med att ha en arbetssituation. Hur slitsam den än är på något sätt. Så här. Det är värre för dig att vara sysslolös. Absolut, det är det verkligen. Jag blir 100% deprimerad av att inte göra saker. Så att det är inte bara 99,9. Nej, tyvärr. Nej, men det är verkligen bara ett sätt för mig att hålla mig liksom normal fungerande. Jag tyckte ju Tord och Tord var jätterolig. Kan du dra premissen lite? Eller jag kan säga att en kanin kommer hem till sin lägenhet. Det står Tord på dörren. Han går in och så är det inte hans lägenhet. Ja, eller det är en räv som kom i, det är kaninen som då bor i rävens lägenhet, men så visar det sig att räven har gått in i fel lägenhet för att det är en person med samma namn som har flyttat in i lägenheten bredvid, så att han liksom tog fel dörr. Så att den här räven och kaninen börjar då umgås just för att de bor bredvid varandra och heter samma sak. Och de utvecklar med tiden ett väldigt avancerat kodspråk sinsemellan. Som tyder på olika, eller man ska säga, som ger hintar om vad de ska se och vad de ska göra och sådär. Just det var någon visuella grej. Det här kodspråket, jag kommer inte ihåg riktigt. Ja, men det är, men till största del är det liksom lappar med olika bokstavskombinationer på och sånt där. Och ibland så är det någon sak eller sådär, liksom, någon rebus eller så. Och det slutar i någon sorts lite kodkaos och någon sorts lågmält drama där på slutet. Men man kan väl säga, för att den filmen är ju väldigt eller så är det ju ganska mycket med det mesta jag gör, att liksom den är ju ganska gullig och liksom mysig på ett sätt. Det är ju liksom ganska gulliga djur och sådär. Men sen
någonstans så handlar ju filmen också om så här, ensamhet och psykisk ohälsa och sådär. Mm. Jag skrev manuset baserat på en konstnärs novell som heter Jorun Burmanberg, och hon skrev en novell som just handlade om ett förstadie till schizofreni, så att, mm. och där man liksom då har en tendens att se kodsystem där det egentligen inte finns och så. Så att det var liksom den diagnosen, eller man ska säga, som jag baserade den här filmen på. Så att den har ju en ganska mörk underton liksom, men den är också gullig. Liksom. Ja. Det är väl den där kontrasten man är ute efter ibland. Liksom. Inget ont som inte har något gott med sig. Nej, så kan man säga. Visst blev det lite mörkare sen i Simhall, filmen som kom efter? Mm, ja, jo, men det kan man väl säga. Där kanske det är ännu lite sämre stämning åtminstone. Precis. Det är ju också någon sorts lågmäld thriller- stämning jag var ute efter som utspelar sig i en så svensk kommunal, lite halvsunkig simhall. Mm. Där började jag jobba ganska mycket efter liksom simhallen i sig som nästan som huvudpersonen. Jag är ju väldigt intresserad av liksom miljöer, nästan mer än mina karaktärer så liksom. Och jag blev väldigt intresserad av kommunala simhallar för att det hade stått så himla mycket i tidningarna om att alla de här simhallarna som i Sverige som... Alltså det byggdes ju så himla mycket simhallar på 50-60-talet när liksom välfärdssystemet var på topp liksom så. Och sen med tiden så har de här simhallarna liksom, de blir inte ordentligt omhändertagna liksom, och har blivit väldigt eftersatta och då börjat krackelera och nästan bli så här farliga att vistas i för att de är så i så dåligt skick. Och jag tyckte det fanns en så spännande, vad ska man säga, politisk symbolik i det liksom. Så här, välfärdens nedmontering och individualismens framfart och så vidare. Så att jag tyckte att det var ett kul tema. Och sen så bad jag Jerker Wirdborg, som är då författare, att skriva manuset på den här idén jag hade liksom. Så vi hade ett samarbete där. Okej. Okay. Mm. Hur kom det sig att du valde just honom då? Ja, men jag tycker att han, speciellt med hans noveller, så har han en jättefin... Han är sådär väldigt begåvad med att skapa så här otroligt märkliga stämningar i situationer som egentligen på ytan kanske inte har... som kanske på ytan inte är så himla dramatiska liksom. Men att det ändå är en jättemörk underton och att man hela tiden går och väntar på att något fruktansvärt ska hända. Fast det kanske inte alltid gör det heller. Men jag var bara intresserad av den lite så spända stämningen liksom, i många av hans noveller. Så att, det var spännande att jobba med honom. Mm. Men sedan dess har du inte jobbat med någon annan på manusstadiet eller hörde? Nej, alltså jag... Min börda skrev jag själv. Den är ju också lite mer... den går ju väldigt mycket på känsla liksom, och... är lite mer fragmentarisk liksom. Så att den kändes det ganska enkelt att skriva själv. Och även då Något att minnas, med min senaste film nu, är också, den har jag också skrivit själv. Däremot så har jag jobbat tillsammans med Martin Lok, som har skrivit sångtexterna. Det är ju både Min börda och Något att minnas är ju liksom väldigt musik. Ja, det är ju musik rätt igenom liksom. Och Martin Lok har ett fantastiskt sätt att liksom sätta ord på de här tankarna jag har haft kring teman. Vad gav det honom att jobba med då liksom? Men i Min börda till exempel så, där jobbade jag också såklart då med Hans Appelqvist som har gjort ljudet till alla mina filmer, men han skrev också musik då till Min börda och arrangemanget till Något att minnas. Så att han och jag och Martin, kan man ju säga, liksom drog upp liksom grunden till Min börda. För att jag kom liksom till Hans och Martin med liksom idéer om de här respektive scenerna. Liksom att den här scenen ska vara ganska liksom melankolisk och gärna med lite någon sorts körstämning. Och det ska vara fiskar som bor på ett långtidshotell till exempel. Mm. Hitta på något med det. Så att då skrev Martin vad de här fiskarna skulle tänka på och sjunga om, baserat då lite på mina liksom,
ja, mina tankar så. Och även då till exempel de här aporna som dansar loss på ett callcenter. Det var ganska roligt, för där jobbade vi efter några olika sådana manus som man har när man jobbar på ett callcenter och ringer liksom med telefonförsäljare och sådär. Till exempel så är det ju väldigt viktigt då enligt det här manuset att man ska säga väldigt ofta så här att så här, jag förstår era problem, jag förstår okay. att du tycker att det här är jobbigt, jag förstår. Så det är väldigt roligt i den sångtexten sen att det är så här, för jag förstår era problem, men förstår ni mina, så sjunger de ju sen, det är väldigt, väldigt, väldigt kul. Så att Martin har ju haft en sån perfekt ton i de här sångtexterna liksom, och han har en sån väldigt fint poetiskt sätt att uttrycka sig. Mm. Du borde skriva in också att man ska sjunga räntefritt i olika stämmor. Absolut. Skulle stå med i manus, ja, absolut. Ja, call centers, ja. Take note. Absolut, vet du, det är bara att sno detta. Bredbandstelefoni. Räntefritt. Ingen faktureringskostnad. Räntefritt. Inga dolda avgifter. Räntefritt. Ingen portoavgift. Blev det liksom... I simhall var det ju bara så här ventilationsljud och dystert. Var det det som blev du sugen på att göra musikal efter det liksom? Ja, men bra fråga faktiskt. Jag har ju varit väldigt intresserad av liksom filmmusik på det sättet att jag tycker att typ 90% av all filmmusik som används är så överflödig och inte så bra. Att liksom det är ett väldigt klumpigt använt verktyg för att liksom styra publiken i olika känslolägen. Och att jag ofta blir så irriterad på när det inte görs bra. Liksom. Mm. Så att jag har ju varit väldigt sparsam med musik. Alltså i Tord och Tord så är det ju lite musik i början och i slutet. Liksom. Men också liksom att jag är ju också intresserad av att behålla den här lite oklara känslan inför vad som pågår. Liksom. Mm. Och i simhall så var det ännu viktigare att liksom det verkligen inte skulle... Man skulle inte riktigt fatta om det man ser är liksom kul eller läskigt eller jobbigt eller sådär. Utan att liksom just att man är i det där lite konstiga tillståndet hela filmen igenom. Så där valde jag att liksom inte använda musik alls. Okay. Men sen älskar jag ju också liksom de här gamla musikalfilmerna, typ så här Gene Kelly och Fred Astaire och liksom Singing in the Rain och så här. Det märks ju på det här hamburgarstället. Ja, men precis. Så att jag med min börda så tänkte jag att så här, fan, det vore ju kul att liksom också gå all in åt andra hållet liksom och se vad det blir. Och också att använda mig av Hans Appelqvist då, som är ju en fantastisk musiker och artist och så att det är väldigt roligt att istället för att han bara ska göra ljud, att han faktiskt får göra musik också, som är hans liksom primära yrke. Och så att jag bad ju honom att göra liksom, vad ska man säga, han fick ju göra sin grej, men liksom inspirerat av liksom så West Side Story och Anchors Away och sådär, liksom den typen av musik. Så att det blev en väldigt rolig kombination. Men, men med det sagt så var det ju också viktigt i min börda att ändå liksom ta in det här mörkare temat. Att liksom det faktiskt också handlar om liksom själadödande arbete och slit och existentiell ångest och vår litenhet i universum och sådär. Så att det, liksom, det hade inte bara kunnat bli en glättig musikal, utan det behövdes ju den kontrasten också. Någon slags djur i bur-tema som längtar efter något större, eller typ mer space. Ja. Kan det vara något? Absolut. som jag har sett i dina filmer. Jo, men så kan man väl tänka, verkligen. Alltså, jag menar, vi är ju alla djur, liksom, såklart. Fast med lite tjusigare kläder på sig. Eller kläder överhuvudtaget. Ibland. Och... precis, det finns ju någonting intressant såklart i liksom, vilken typ av mentala och liksom, sociala samhällsbyggda burar man faktiskt liksom, väljer att stänga in sig i eller bara hamnar i. Eller sådär, det är mycket liksom. Arbetsplatser i dina filmer. Ja, men det har ju blivit det. Jag tycker att det är liksom intressant. Jag har ju liksom... Jag har jobbat så länge med varje film. Liksom. Så att de här filmerna har tagit mig så här, kanske typ 2-2,5 år per film att göra. Så att jag har ju inte riktigt sett
en röd tråd egentligen själv. För att jag tror ju att liksom, jag börjar på något helt nytt varje gång. Liksom. Eftersom det har gått jättelång tid och man liksom är på något helt annat ställe i livet liksom, när man gör nästa film. Men nu hade jag ju en utställning på Färgfabriken här i Stockholm. Där jag visade alla mina 4 filmer då nu och modeller och sådär. Och det var ganska intressant även för mig då att så här, se helheten och bara... Jaja, nej men jag har nog någon sorts tema jag håller på med ändå, fast jag liksom inte har fattat det. Att liksom, man tänker att man går in helt öppet i varje projekt och startar nytt liksom. Men ja, man är väl inte så avancerad ändå. En grej jag undrar, jag har inte sett din nyaste film. Nej, okej. Till exempel i simhall så är det någon platta i golvet som går sönder. Mm. Och sen i nästa film så är det ett stort hål i köpcentret som går sönder. Mm. Går det någonting hål på golvet i tredje filmen? Man kan säga att typ jorden går under i sista filmen. Så att det blir väl en, det är väl en ganska tydlig röd tråd. Ja. Det blir värre och värre. Jag vet inte vad det ska bli i nästa film. Det de på CERN lyckas skapa ett svart hål. Eller av misstag. Perfekt. Så att det, ja, det blir... Om man nu får spoila. Men ja. Hur kan man se den nyaste? Den kommer att visas på SVT rätt snart. Nu har ju den har ju visats på då Färgfabriken under hösten. Och sen så... nu har den en liten festivalrunda. Liksom. Den hade världspremiär i Toronto. Nu ska den visas på Berlinale. Berlin då i... februari, och sen kommer den säkert att köras på ett tag på festivaler, och sen kommer den till SVT, så att då finns det säkert att se där. All right. Ja. Och vad handlar den om? Det är ganska intressant. Det är liksom en vaggvisa. Den är ganska kort, den här filmen. Den är liksom, den är ju kortare, på ett sätt lite kortare och enklare än mina tidigare filmer, men jag tycker ändå att den har något. Jag blev ändå väldigt, ganska nöjd med den. Det var ju så att jag i första hand ville göra någonting för min då separatutställning på Färgfabriken, som jag hade fått veta ett år innan ungefär skulle hända. Men sen var jag föräldraledig med mitt första barn nu i 6 månader, och när jag gick på jobbet igen så hade jag liksom typ exakt 6 månader på mig att göra någonting till utställningen. Vilket ju var en helt annan typ av tids... en helt annan typ av tid än vad jag brukar ha. Liksom. Så jag fick bara liksom ur ingenting bara liksom hitta en historia och ett tema och liksom sen bara köra i princip. Alltså typ börja bygga dag 2 liksom. Men det var ganska intressant, för att jag har liksom haft så otroligt långa så här processer tidigare. Liksom. Jag har nästan tagit ett år på mig att liksom, så här, dokumentera och göra research och skriva och sådär. Liksom. Så att nu var det mer att jag fick bara på något sätt ösa lite inifrån liksom, och bara hoppas på att det skulle bli något spännande. Och jag tycker faktiskt att det, liksom, det var en väldigt rolig process. Liksom, och jag är inte alls säker på att det är typ ett sämre tillvägagångssätt heller. Liksom. Nu när man börjar liksom kanske mogna lite som filmare och konstnär och så, liksom att man känner att man hittar rätt ganska snabbt. Liksom. Och det finns också inte tid att tvivla kanske? Nej, men precis. Men ibland kan ju det så var det ju verkligen den här gången, men ibland kan ju det tvinga en att liksom ta snabbare beslut på ett sätt som också kan vara så här positivt. Att det liksom... Det känns som att det faktiskt blev bra av det liksom också. Att så här, man bara vågar köra lite utan att liksom grubbla för mycket på så här, om det blir bra eller dåligt. Liksom. Och det var också ganska spännande, för att det här är ju... Alltså, det var i princip så att jag hittade en gammal Alice Tegnér-visa på Spotify som jag aldrig hade hört förut, som heter Grodans sång, som också är så här, text av Elsa Beskow och sådär. En sån lite så här, natur... romantisk vaggvisa liksom, som jag spelade för min dotter väldigt mycket när hon skulle sova. Och så var jag så där när jag gick på jobbet igen, bara, den där visan var ändå fin, den tar jag typ så här. Så då använde vi liksom Alice Tegnérs grund liksom melodi, och sen så fick Hans omarbeta den lite, och Martin Lok skrev en ganska mycket mörkare text kan man säga. Wow. Så det blev någon typ av
vaggvisa inför den stora katastrofen, kan man säga. Med någon typ av så här väldigt fragmentariska scener ur liksom, samtiden. Så. Den blev ganska mörk, liksom. Men också, jag tycker den är ganska rolig, men andra får känna ont i magen. Jag har sett typ en bild på en snigel som kollar sitt blodtryck. Ja, precis, precis. Och kan ha ju inga armar direkt. Ja, eller det är ju jättekul. Den har ju så här, liksom blodtrycks, vad ska man säga, själva den här blodtrycksmätaren runt hela kroppen. Så ja. Det var ju jättekul. Så det är Staffan Westerberg som sjunger Snigens melodi. Det är liksom olika karaktärer som sjunger varsin vers liksom, okay, i olika situationer. När du har klätt dig tjusig och fin, då är han redo att ta emot dig. Det är ganska spännande så här, för att när, under tiden jag jobbade med den här filmen, så var jag så här, alltså jag har ingen aning om vad det här handlar om. Det är så himla roligt. Jag fattar typ inget. Jag vet verkligen inte vad det här blir för någonting. Typ så här, det är jätteroligt. Men sen liksom i efterhand så var det så himla tydligt att bara, ja, nej, men den handlar ju jättemycket om att bli förälder. Det var liksom, det var ingenting jag förstod när jag höll på med den. Vad har det med sniglar och sörn och svarta hål att göra? Nej, men det är en helt rimlig, liksom, för mig är det så här så tydligt. Nej, men det är liksom, nej, men det handlar väldigt mycket om så här, vad det är för typ av värld som man liksom ska presentera för sitt nya lilla barn. Liksom så här, världen vi lever i och hur man liksom hanterar den. Och liksom när man också på något sätt ska, måste på något sätt stå för den inför någon som är helt nytillkommen liksom. Just där sjukhus eller läkarbesöksgrejen också var ju så här, jag blev ganska sjuk under min graviditet och fick lite så här bestående men av det, så att jag helt plötsligt så är jag liksom jätteofta på läkarmottagningar, så att det var också lite så terapeutiskt för mig att få så här, bygga upp en läkarmottagning i så här miniatyr, så här bearbeta det här traumat liksom. Ja, okay. Ja. Men du bygger typ allting själv? Ja, alltså, eller på något att minnas så har jag haft väldigt mycket hjälp av Niklas Nilsson. Vi jobbar ganska mycket ihop. Han är väldigt ofta med scenograf och ibland så bygger han mycket och ibland bygger han mindre. Men han har jobbat med Roy Andersson i väldigt många år och vi gick på Nordiska scenografiskolan ihop. Och vi har ju också, det är vi tillsammans som har jobbat med så här, de här kostymdesignsjobben jag har haft också med typ David Bowie och Fever Ray och så här, det har vi gjort tillsammans liksom. Så att han är med mig väldigt mycket i modellbygget. Och dockorna gör jag alltid själv. Och, men jag menar, det är också en liksom budgetfråga. Jag menar, jag bygger ju väldigt mycket själv och jag hade ju gärna byggt mindre också nu för tiden. Jag menar, man kommer ju till en viss punkt där det är så här, när man gör liksom en vanlig dörr för typ såhär 89:e gången och bara, ja, nej, men nu kan jag det här liksom. Jag skulle kunna också lägga ut det på någon om jag hade pengar liksom, så att det, ja, det ser jag fram emot någon gång. Jag har en fråga förresten. Ja? Om du hade ett halvår på dig och gör färdigt något att minnas, hur blev det med pengar då för det? Gud, det var en... Sökte du efterhand eller? Ja, det blev lite så. Det var egentligen, tanken var faktiskt att det skulle vara, från allra första början så trodde vi att vi skulle ha en annan typ av finansiering från ett amerikanskt produktionsbolag som, där jag liksom, de har liksom beställt av mig en så här, några minuter lång film för en viss summa pengar liksom. Så det var egentligen det jag tänkte, att jag skulle slå liksom två flugor i en smäll och göra någonting för Färgfabriken som också då blir finansierat bara rätt upp och ner av det här bolaget. Och, men sen så visade det sig att den här idén såklart blev liksom för dyr ändå. Liksom, det räcker inte alls med de där pengarna. Så att då sökte vi pengar av Svenska Filminstitutet och SVT istället. Och så fick vi dem. Men det blev ju att man fick jobba väldigt länge utan pengar. Men så är det ju rätt ofta liksom. Även i andra situationer. För det tar ju ofta tid att sy ihop en budget. Och jag orkar inte vänta, så att liksom jag kör på. Du nämnde Fever Ray och David Bowie bara sådär i förbifarten. Äsch! hur hittade de dig?
Ja, det kan man verkligen. Kan man verkligen fråga sig. Ja, men Fever Ray var ju vårt första jobb. Alltså, vi har ju liksom inte haft så många jobb. Men det är ju där, just därför det har blivit så här märkligt att de få jobben vi har haft har varit så stora. För att varken Niklas eller jag är ju liksom utbildade kostymdesigners på något sätt. Vi kan ju typ knappt sy, liksom. Men det började med att jag samarbetade med en del med Andreas Nilsson, som också, det var liksom en av mina idoler vad det gäller animation, liksom, i början av 2000-talet, liksom. Både Johannes Nyholm och Andreas Nilsson gjorde ju, ja, Johannes Nyholm gjorde Dockpojken och en massa sådana grejer, och han och Andreas Nilsson gjorde väldigt mycket roliga, liksom, animerade musikvideos, bland annat till, ja, men typ till The Knife och till José González och mer, så Jenny Wilson och liksom sådär. Så att, så att jag hörde av mig till Andreas och ville jobba med honom, liksom, bara för att jag tyckte han var, det var liksom, det var de som jag tyckte fanns då inom animation som var intressanta, liksom. Och jag och Johannes har ju också jobbat mycket ihop efter det, liksom. Andreas, han började ju där, men han är ju nu liksom en så här svin framgångsrik reklamfilmsregissör som liksom bor över hela världen och gör så här enorma jättereklamprojekt. Han slog ju igenom väldigt mycket med den här Volvo-reklamen med så här Epic Split med Jean-Claude Van Damme. Ah, okay. Han är ju typ ett geni på liksom såna där knäppa idéer, liksom. Så det förstår jag verkligen att alla drar i honom, liksom. Han letade er för att jobba med Fever Ray. Ja, exakt så. För att han var då tillfrågad att bli, liksom, ska man säga, kreativ regissör, liksom, för Fever Ray, både live show och de flesta musikvideos och alltså hennes debutskiva då, som kom typ 2008 eller 2009 eller något sånt där. Och det blev otroligt bra, måste jag ändå säga. Det var jäkligt häftigt att liksom få jobba med dem, liksom. Och så att deras liksom scenshow och så där var ju superspektakulär med liksom laser och så här väldigt mörkt och rök och så där, och då att de sen då hade så superknäppa kläder, liksom, gjorde ju allt bara liksom alltså att ha liksom en uppstoppad grävling på huvudet, liksom, i den kontexten, det blir ju jävligt creepy, liksom. Så att vad heter det blev väldigt bra. Ja, så här mörk magi. Ja, verkligen, väldigt så mycket okkultism typ så. Och det var baserat på det jobbet som David Bowies producent hörde av sig sen. Fast det var flera år senare. Hon ringde liksom bara så här, när jag satt på mejan någon dag och så här, höll på med någonting. Och så här, ringde och bara, hej! Jo, men vill ni inte komma och göra alla kostymer till David Bowies video Blackstar då? Så här, jag kan sätta upp en studio till er här i New York. Ni kan komma imorgon. Och man bara så här, typ helt livrädd. Nej, jag ska göra en film om en räv och en kanin. Precis. Precis. Men det var ju rätt läskigt. Det var ju min första, liksom, första gången jag jobbade, liksom, i en amerikansk produktion. Och det är ju väldigt speciellt, liksom. Fick ni assistenter? Ja, fast liksom vi borde ju kanske ha bett om det tidigare. Alltså, liksom, vi var ju väldigt mycket så här, nej, men vi kör på. Och sen så, jag tror att, liksom, vi hade nog vunnit mycket på att inte, alltså, vara lite mer så chefer och inte göra allt själva, liksom. Men det blev väldigt bra, tycker jag. Men det var väldigt mycket hårt jobb och, liksom, väldigt mycket så där, sådana enorma kvantiteter av grejer som skulle fram, och sen så stryks hälften och sen ska det fram nya på typ en timme. Alltså, liksom, det var typ kaos, liksom. Men det är sånt man får lära sig av, liksom. Körde ni på med mörk magi till den också, eller? Ja, men det är ju lite den stämningen på den också, ja. Visst har de har så här någonting som gör att ögonen ser döda ut på något sätt? Bowie har ju en mask med två knappar till ögon. Ah, så det kanske är det du tänker på. Ah. De ser lite döda ut, de där ögonen. Det är lite knappar. Lite sömnig. Ja, det var ju liksom en så här, den masken blev ju så himla
legendarisk efter den videon och även till Lazarus som, där de också använder den. Och det är också så här, bara så lustigt att liksom så här, ja, nej, den satt jag... Det var liksom någon så här gammal bit gasbinda som jag satt och liksom doppa i snabb kaffe i en källare i Västertorp. Liksom. Så det är väldigt så här... Nu åker den runt på den här Dave Bowie-världsutställningen. Liksom så här, och, ja, det är märkligt. Så här, konstiga coolt perspektiv. Ja, stop motion också. Coraline med knappögon. Ja, just kom det före eller efter? Gud, det har jag faktiskt, det kommer jag inte ihåg. Det var nog inte... Det kanske är ditt tack för dig som Coraline. Absolut, finns. Vi säger så. Visar sig att det var liksom helt fel ordning, men vi säger så. Nej, det var jättekul. Det var fruktansvärt stressigt bara. Liksom. Det är lite så att man får så här... Lite blodsmak i munnen bara man tänker på det. Men det är kul så här i efterhand. Liksom. Okej, är det därför ni inte har gjort några fler musikvideos sedan dess? Vi har faktiskt det, men den har inte kommit ut än. Mm-hmm. Det är också ett sånt svinstort jobb faktiskt. Så att jag hoppas... den har tagit god tid på sig att göras. Men jag går fortfarande och hoppas att den ska komma någon gång snart. Right. Ja, så då... Har du för framtidsplaner? Är du sugen på att göra en långfilm? Jag har faktiskt några grejer framöver nu som det är lite svårt att... Det är lite hemliga grejer liksom än så länge. Men man kan väl säga att jag ska göra en grej, en animerad grej i lite längre format för en plattform. Liksom. Mm-hmm. Internationell plattform. Och... som kommer att göras nu det här året, liksom. Eller 2020 liksom. Mm. Så det då kommer man ju behöva skala upp allting på ett jättestort sätt liksom. Eller det kommer bli väldigt, väldigt stor skillnad. Börjar du på nät och slutar på Flix? Nej, men det kan jag inte svara på. det finns ju några att välja på. Precis. Nej, men det kommer bli skitkul. Jag tror att det ska bli offentligt i Annecy eller något sånt där, tror jag. I vår. Så det är ändå, där har vi liksom ett produktionsgo och kommer köra liksom nu. Så det blir ju väldigt spännande. Kan du säga vad du har för roll? Ja, jag kommer vara regissör då. All right. Ja, precis. Och sen så jobbar jag också tillsammans med Pastell som är ett LA-baserat produktionsbolag. Det är Barry Jenkins produktionsbolag som har gjort Moonlight bland annat. Som vann Oscar för bästa film. Så att vi håller på och utvecklar en tv-serie också. Mm. Mm. För en annan plattform. Men det, vi får se hur det går med det. Men det än så länge går det väldigt bra. Så vi får se lite om och när i så fall det händer. Men så att det är lite, så här, lite som större internationella projekt nu på gång. Så man får verkligen se lite hur det kommer bli, liksom. Ingen risk att det blir sysslolös i alla fall. Nej, gud, nej. Nej, det har varit väldigt... Det har varit väldigt mycket det senaste året. Och liksom också i kombination med att ha fått barn och sådär, såklart. samtidigt som att man har liksom så här, sjukt mycket. Vi har liksom behövt resa så jättemycket. Jag har varit och så här, undervisat på CalArts i Los Angeles och i Tokyo. Mm. Och liksom... Man bara får så här... Liksom, dra med sig den här bebisen typ över hela världen liksom. Det har varit väldigt intensivt typ. Men, visst jobbade du på den här filmen med en bebis? Las Palmas, ja. Ja, men det är Johannes Nyholms film, ja. Precis, där gjorde jag ju dockorna liksom. Ja. Nu kan ni göra en tvåa. Verkligen. Alltså, hon är ju samma ålder nu, min dotter, och det är en rolig ålder liksom. De är så jävla knäppa. Precis, lär sig börja gå, eller? Ja, hon kan, ja, precis nu kan hon gå, men liksom att det är någonting det där. Ramla med lite nu då. Ja, men lite sådär, bara massa himla konstiga infall och liksom såhär... Det här med att liksom testa saker för första gången är väldigt, det är ju kul liksom. Roligt att se. Vad nice. Ja. Bebisen som undervisar på CalArts. Absolut. Visst var det Disney som grundade den skolan? Gud, jag tror... Ja, men alltså precis. Jag skäms lite över att jag inte har bättre koll. Men jag tror det, va? Och så här, Tim Burton gick ju på den utbildningen. Ja, men du vet, sådär liksom. Den typen av... Så det är ju jättefett liksom. Det var en jättekul skola att vara på liksom. Och Tokyo var ju också deras så här, University of
of art där. De har en så här animationsdepartment som också är så här jättefin. Liksom. Så att det har varit superroligt att få liksom ha workshops. Att folk typ sitter och lyssnar på en. Det är fantastiskt ändå. Som är det här. Att ni orkar lyssna på det här. Var det liksom efter min börda som sådana erbjudanden kommer? Ja, det kan man nog säga. Den har ju ändå liksom... den har ju verkligen öppnat upp för ganska mycket roliga... alltså det, jag menar, det gick ju liksom bra verkligen för både Tord och Tord och Simhall också. Så där, liksom de har ju ändå satt den på kartan lite i liksom... som animatör så, liksom, åtminstone utomlands. För att liksom, i Sverige så har vi ju inte så jättestark animationsscen, om man nu ska vara helt ärlig. Liksom. Så att det... Men båda de filmerna var ju liksom i Sundance och liksom Berlin och liksom alla möjliga. Alltså de har ju liksom verkligen rest runt väldigt mycket liksom och så. Men min börda var ju liksom, då ballade det ur totalt liksom. Så det var ju, ja, det hade jag faktiskt inte väntat mig. Det var typ minst 80 priser eller? 85 tror jag nu. Ja. Det är helt stört alltså. Till och med, alltså det, jag känner mig lite så. Man har nästan blivit lite så chockskadad av det där liksom. Det var ju liksom ett tag när man bara så här, varje helg så var det så här som att bara, congratulations! Typ så här, liksom någonstans från världen. Och man bara, nej, jag orkar inte göra en till tack-video. Jag orkar inte. Typ så här, det var så sjukt. Ah, shit. Men det blir liksom så himla abstrakt också då när man liksom inte är där, utan man bara så här får de här mejlen och bara, oh, thank you so much to bla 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 film festival, thank you to the jury, du vet så här, liksom det är otroligt bortskämt, men det blev liksom en sån himla bizarr situation till slut liksom. Släpptes den internationellt på svenska eller dubbad? Den gjorde faktiskt det, och det har ju funkat superbra. Jag tänker ju alltid att det inte ska funka riktigt, för att så här liksom, det är ändå ett jättekonstigt språk liksom i förhållande till vad de flesta är liksom vana vid så, men det, så har det varit med alla mina filmer, det har funkat svinbra ändå liksom. Visst är det någon i klungan som gör rösten? Ja, det är alla i klungan som gör alla röster. Va? Nu fattar jag inte, samtidigt. Ja, alltså just, du menar just den fiskrösten? Eller, eller jag menar i filmen så är det ju alla, alltså klungan spelar alla de rollerna liksom. Så att det är väl någon i klungan gör den rösten, absolut. Ja, ah, okej. Okay. Och nu har du gjort scenografi till dem, till deras kommande show. Ja, precis. Eller den håller på att färdigställas nu. Det är super, super roligt verkligen. Jag har ju varit ett sånt jättefan av dem liksom i jättemånga år. Så att jag, ja men det är så lustigt sådär liksom, för att jag menar, nu har jag hållit på att bolla med de här så enorma typ potentiella liksom, utländska produktioner liksom, med så här, liksom, jättemycket pengar. Och så här. Men jag har liksom haft, den enda liksom, gången jag har känt så här, genuin ångest är liksom, just inför den här klungan-föreställningen. För där jag känner så fruktansvärd prestationsångest. Att liksom, jag tycker att jag är så här, bara, jag vill inte att det ska bli dåligt. Så här. Men jag är också så här, inte så van scenograf för scen. Liksom. Det är ju en lite nytt område för mig. Så att det kan ju ha det med det att göra också. Du kommer inte undan med så här 10 cm. Nej, men exakt. Det är ju en helt annan grej. Liksom. Och, eller? Eller? Vi får se. Har du kört i samma skala för alla filmer? Tord och Tord var lite större. Men sen har jag kört ganska konsekvent på skala 1-7,5. Som jag inbillar mig är så här bra om man inte har så stort... liksom så stor studio liksom. Det är ungefär så Barbie-storlek liksom, skulle jag säga. Jag tycker att jag har hittat en bra liksom, balans mellan att man kan hålla sig så litet som möjligt för att det inte ska bli så här för stora modeller och liksom för så här, att det kräver för mycket material och för stora för stort space och sådär. Men att man inte heller vill liksom tumma på detaljerna liksom, så att man ändå kan jobba så pass detaljrikt som det behövs. Och animera liksom, på ett bra sätt. Och så att det, ja, det har jag kommit fram till nu i en bra skala. Men jag tror att typ nu när det ska bli en större produktion till exempel, så kommer de nog vilja ha större dockor. Mm. Typ Fantastic Mr. Fox och sådär var väl liksom... Ja, de är ju jättestora, de är typ en halv meter eller någonting. I alla fall några, inte alla kanske, men det är liksom... De jobbar väl lite olika skala, tror jag. Allt större i USA... Ja, men det är ju England också, vet du. Jaha. Det är ju där allt händer, känns som. De har ju, ja, Aardman.
Ja, ja precis, de finns ju absolut. Men sen så det finns ju en helt annan så här infrastruktur för stop motion animation i England. Där har ju liksom både Isle of Dogs och Mr. Fox och alla de där animerat. Där, alltså. Okay. Precis. Anomalisa gjordes väl i Los Angeles, tror jag. Det finns ju något som heter Starburn. Den har jag inte sett, men visst är det han. Den är sjukt bra. Det är Charlie Kaufman. Just det, som gjorde Being John Malkovich. Ja, precis. Mm. Den är helt otrolig, tycker jag. Det är typ den bästa animerade filmen jag vet nästan. Mm. Det är liksom... Varför? Alltså, eller så här, som... för den har liksom, den kanske som helhet så här, den har väl så här kanske vissa liksom lite svagare delar, men jag tycker liksom att den har så pass många så här superbra scener så att liksom det, jag ändå skulle verkligen ranka den liksom typ högst. Alltså jag tycker att den är så himla intressant för att den använder ju bara animation som, alltså det är ju typ en spelfilm, eller det är ju liksom en live-action-film, fast de har valt att animera den i princip. Så här. Och sen så använder de animationen på så här väldigt så... i väldigt små detaljgrejer bara, liksom att det är en huvudperson som är lite så... kämpar med lite liksom... ska man säga, någon sorts narcissistisk självbild och ibland och liksom också, men också har någon sorts lite så psykisk breakdown på ett hotell, och ibland så är det som att han tappar ansiktet lite grann, så här, bokstavligt talat då, eftersom man kan göra det liksom, det är sådana utbytes ansikten, och han upplever som att alla runt omkring honom är typ samma person och typ har nästan samma röst, för att han tycker att alla är så tråkiga liksom utom honom, och det är också jätteroligt, för då är det som att nästan alla bikaraktärer är liksom stöpta ur en och samma docka då, som har ett samma utseende, som är ett sånt jättestörigt utseende. Som är så här, ja, men det är liksom såna här små så här, psykiska grejer som liksom, eller man ska säga psykologiska grejer liksom, som är så kul, att just för att det är gjort i stop motion liksom. Också att det är såklart Charlie Kaufman, för han är så otroligt duktig på dialog och sådär, att det liksom bara är animation i det lilla på något sätt så här. Mm. Och så att det, ja, jag tycker det var ett väldigt intressant sätt att använda sig av animation på. Och liksom jag känner mig besläktad med det liksom. Ja. Jag kommer ihåg att jag hörde intervjun med han som gjorde den på WTF med Mark Maron. Och att det är såhär, åh, den här ska jag se. Men sen vad kul. Nej, det borde du verkligen göra. Åh, det avsnitt ska jag lyssna på. Gud, vad roligt. Vad har du med för förebilder? Jag är ju inte så liksom nördig på animation egentligen, om jag ska vara helt ärlig. Jag liksom jag läser ju liksom mer kanske så här böcker och ser andra live action filmer och liksom jag är mer intresserad av liksom historieberättande och liksom stämningar och så där liksom, för jag kan tycka att mycket animation, det blir någon sorts, det blir som fokus på det tekniska, att det liksom, många liksom förlorar sig lite i att det ska vara så här tekniskt fulländat eller att det liksom ska se coolt ut eller så här, och då är det liksom ingen, sen är det bara helt tomt liksom, och så har de lagt jättemycket tid på någonting som bara blir helt poänglöst fast det är snyggt eller så liksom. Det skulle jag säga är typ ett stort problem ändå liksom. Men vad gäller animation så tycker jag Mark och Emma the Swift tycker jag är typ det, de tycker jag är absolut bäst i branschen. De gjorde ju den här Oh Willy för massa år sedan. Den finns faktiskt online. Den är super, super bra. De kom liksom med den precis efter jag hade gjort Tord och Tord. Jag kommer ihåg att man liksom var så... De är liksom väldigt kända för att de gör liksom, det är också stop motion, men de gör liksom lite så tovade dockor. Liksom lite så textilaktiga, ganska så här bulliga dockor liksom, som är jätte, jättefina. Och är så här super perfektionister att göra. Liksom, det är jättefint ljusat och liksom jättefint och bara och bra historier också. Och nu senast så kom de med, de har liksom, de är väldigt så, släpper inte särskilt mycket liksom. Men nu senast så kom de med en så helt otrolig 40 minuters film som heter This Magnificent Cake. Ja, men det är de här gulliga liksom tovade dockorna, men det handlar liksom om kolonialismen i liksom någon del av Afrika liksom, i slutet av 1800-talet. Så att det är liksom så jäkla hemskt liksom, och fruktansvärt mörkt liksom, själva historien. Så. Ja, men det är tovat och det är också, så här, det är också bara dråpligt. Och liksom, men det är liksom helt... Ja, jag tycker den är helt otrolig verkligen. Mm. Det är min
absolut bästa film. Jag funderar lite på till exempel det här med en snigel som tar blodtryck eller en fisk i kostym. Kommer idéerna liksom färdiga eller är det något du så här mejslar fram bit för bit? Eller? Gud, svår fråga. Jag... Då tänker jag liksom inte hela filmen, men kanske just såna här bilder. Liksom, eller? Precis. Jag tror att det började någonstans med att jag tyckte det vore kul att liksom göra en snigel som en docka. Liksom. Mm. Och sen så hamnade den väl där på brist sen av någon anledning. Det kanske var också en praktisk grej att den typ mest bara sitter där. Vad är det för material? Jag har liksom skulpterat den i någon sorts plastilinalera och sen gjutit av den i, jag tror att det är latex faktiskt. Mm-hmm. Målad latex, så jag hoppas att den håller ett tag. Latex är ju lite så här. I början så var ju mina dockor väldigt mycket så att det liksom, de hade typ som människokroppar, men djurhuvud. Men liksom, alltså att de verkligen var så ganska, ganska människolika i liksom, hur de ser ut och går och rör sig och sådär. Men nu i min senaste film så har jag blivit lite mer intresserad av att bara så typ pressa in verkliga djur i liksom kläder. Alltså mer att så här, en snigel är verkligen en snigel. Och en duva har så här, såna stora otympliga vingar som man liksom ska pressa ner i någon sorts liten typ parkasjacka. Liksom, och så där. Att det är också lite roligt att det inte riktigt funkar. Ja. Liksom. Så det har jag börjat jobba mer med nu. Färre däggdjur. Ja, precis. Lite konstigare djur kanske. Nu, i slutet så är det också, de som jag på CERN är ju så här... en typ av skalbaggar och larver. Så det är också väldigt roligt att göra så här, en typ larv med jeans och en sån skalbagge med någon sån polotröja. Typ. Så det var faktiskt kul. Så jag tror att jag har börjat intressera mig för det mer nu. Skottsäkert koncept, verkligen. Ja. Mask med jeans. Du kommer bli miljonär ju. Ja, men tack. Du kommer inte börja sälja leksaker. Ja, men faktiskt. Ja, den. Det är en fin larv det där. Det måste jag ge mig. Ja, det kanske kommer sen när du har din tv-serie. Japp, absolut. Blir det liksom en franchise? Ja, men precis. Då blir det massa merch liksom. Mm. Ja. Se fram emot. Kommer du att peppa ditt barn och hålla på med modellbyggen och så också? Eller? Gud, bra fråga. Jag kommer liksom själv från en sån himla fri, vad ska man säga, uppväxt liksom. Att man har ju liksom ingen... Jag har liksom aldrig känt någon press att man ska göra något speciellt så liksom. Mm. Så att det ska bli intressant att se vilken typ av förälder man blir själv nu. Om man liksom har så här... Man kan ju tänka liksom att man inte har någon... Att man är så här, bara, det viktigaste är ju att hon är lycklig. Eller du vet så. Men så när man väl kommer dit liksom, och hon väljer någonting som man själv tycker. Eller hon ska bli typ mäklare. Eller någonting, så kanske man blir typ jätteledsen. Jag vet inte. Det är liksom svårt att säga. Hur jobbar du med kamera och så? Använder du storyboard som du följer mycket? Eller hittar du liksom, gör du setet först och sen hittar du vinklar? Eller? Jag har jobbat ganska mycket med storyboard. Det har varit en ganska stor del av så här förproduktion, att jag liksom verkligen sitter och ritar. Liksom, så att jag vet ungefär i alla fall vad jag vill göra. Så att man just inte så här bygger typ 2 meter för stort set. Liksom. Det är helt värdelöst. Liksom. Och liksom sen även när man börjar bygga så bygger man ju väldigt mycket framför kamera. Liksom. Man typ skissar upp med kartong först kanske och sen liksom... Mm. Och det är ju också... Jag menar, det där är ju också mer avancerat än... Ja, men det är lite så här knepigare än man tror att liksom... För just att man faktiskt... Om man vill på något sätt spara mycket tid och energi på att liksom inte bygga för mycket eller för liksom så här grejer som inte syns eller liksom så där. Så, men då handlar det också om att... Dels så skissar man ju framför kameran genom att liksom bygga upp dummies och så där. Men sen handlar det också om... Vilken kamera är det? Man kan ju inte helt plötsligt bara byta kamera, för då kanske det, liksom, det kanske blir ett helt annat objektiv och liksom helt annan brännvidd. Och liksom sådär, så att det, man måste ju veta liksom vad, sådär, vilka inställningar man har såklart också. Och sen också sådär, vilket format ska det vara? Ska det vara liksom CinemaScope eller ska det vara 16:9? Eller sådär, då är det helt plötsligt, antingen har man
jättemycket tak med eller också har man ingenting med. Alltså liksom, det är ju väldigt stor skillnad allting. Och att såna där grejer är liksom ganska lätt att missa. Liksom. Även för mig då såklart. Men jag tycker jag blir bättre och bättre på det. Men jag tycker att liksom kameraarbetet gör ju jag själv. Och det, eller ja, och även ljus och så. Jag tycker att det är väldigt viktigt för mig. Liksom. Jag jobbar ganska ofta i så tablåscener också som är ganska långa. Så att för mig det är väldigt viktigt att på något sätt skapa en bra bild. Liksom att det är ingenting jag så här slarvar med. Liksom, utan det tar ofta nästan för lång tid. Liksom. Mm, det märks att du väl gjort att det är nice. Ju, ja, tack. Väl värt. Har du någon, när man, filmar man med andra gluggar när man kör dockfilm? Liksom? Vad föredrar du? Nej, alltså det gör man väl inte. Däremot så kan det ju vara sådär. Jag har liksom hört att när man har liksom mer, alltså objektiv som inte, som är så gamla liksom objektiv som inte, som man till exempel inte kan styra genom Dragon Frame eller så liksom, som är mer manuella. De stänger inte slutaren mellan varje bild som de här elektroniska gör. Och då blir det också mindre flicker. För att när man liksom, när de stänger sig och öppnar sig hela tiden för varje bild så kan det bli lite skillnad i ljusinsläpp och då kan det bli mer flicker. Men jag har inte jobbat så mycket med det, för jag tycker att det finns andra problem då med liksom att med objektiv som inte svarar mot kameran riktigt, för att då kan det vara att man inte får rätt typ av live-bild istället. Och ja, det här är ju väldigt väldigt nördigt liksom. Men sen så, jag menar, sen är det väl som med vilken film som helst, om man liksom vill ha vidvinkel eller tele eller liksom hur man vill att bilden ska bli liksom. Det handlar ju till syvende och sist om vad man ser i kameran bara liksom, så att det behöver man inte ha så mycket förkunskap om, men det finns ju vissa liksom sätt att få en liksom modellvärld att se mer realistisk ut med vissa inställningar såklart så här. Och även med ljussättning är ju sånt svinviktigt också, att man liksom verkligen ser till att det finns liksom, att det finns, om det är liksom någonting som är inne men sen ser man ut någonstans, så är det ju viktigt med att det är olika liksom, olika liksom, vad ska man säga? Temperatur. Temperatur, tack. Eller tack. Jag bara, tack. Olika temperatur i ljuset och att man liksom ser till att om man inte ser taket så kan det vara viktigt att man liksom skuggar lite i hörnen och i kanterna och sådär, liksom att det inte, så att det inte bara känns som att det är typ en vägg som bara fortsätter för alltid. Liksom. Ja, men det finns ju massa sådana liksom, grejer som man märker allt eftersom också. Mm. Ja. Vi har ett fast inslag som vi kallar för rimliga frågor. Ja, ni har det? Yeah. Kul! Nu kommer äntligen en rimlig fråga. Ja, spännande. Hantverka eller nätverka? Oj, fan vilken svår fråga. Alltså, jag tror tyvärr att nätverket säkert är mer effektivt i typ världen, för att världen är så himla tråkig. Men det är ju mycket roligare att hantverka, och det är roligare att bli en bättre utövare. Än att, men jag har ju sett många som blir extremt framgångsrika genom att bara typ snacka sig fram till. Mm-hmm. Så vad ska jag säga, min objektiva... Och liksom min objektiva känsla är ju att nätverket typ är mer effektivt. Men jag uppskattar ju verkligen och värderar högt typ folk som är bra på sina jobb. Mm. Så för mig skulle jag säga hantverka. Men tyvärr så är det nog nätverka. Sorry, Jankeborg. Ja. Vad tänkte jag säga då? Jo, animation eller automation? Vad är automation? Ja, alltså när man låter typ... datorn generera saker eller? Jaha. Eller liknande. Och jag vet inte, du kanske att vad skulle det vara i dockor då? Att man gör robotar som... Du var ju läst på att göra vanliga dörrar. Skulle du köpa en maskin som gjorde dörrarna? Ja, du menar så. Ja, just det. Fake doors, come on down, buy your fake doors. Ja, Rick and Morty! Just det. Är ju världens bästa reklam, kommer jag på just nu. FakeDoors.com is our website, so check it out for a lot of really great deals on fake doors! Hey, wait a minute, Rick.
I thought this was a commercial. What's going on? Relax, Morty. Don't worry about it. Let's just see where this goes. Step on it. We all got places to be. Son of a bitch. See, oh, that must be where he lives. Okay. Huh. He's making himself a sandwich now. Hey, everybody. So this is my house. Just made a sandwich. Peanut butter and jelly. Still here. Still selling fake doors. What? Oh, my God. It's still the commercial. We have fake doors like you wouldn't believe. What are you worried about? Come get fake doors. Just det. Nej, men gud vad svårt att säga. Jag tycker verkligen att det är viktigt att lägga, alltså man ser ofta att man lägger mycket tid på att faktiskt tillverka någonting. Det ser man ofta liksom i slutresultatet att det är väldigt värt. Men samtidigt så typ är det ju också, man ska ju inte göra det bara på ett så här dumdristigt sätt. Alltså, men det kan ju också vara jätteskönt att liksom använda en sån här laserskärare och typ skära ut 1000 små fönster i ett hus istället för att sitta och göra det för hand, för att liksom där ser ingen skillnaden. Alltså man ska ju välja sina strider, kan jag säga. Mm. Återanvända inte dörrar. Ibland. Ja. Det är just om du kör samma skala liksom. Ja, precis. Men samtidigt så finns det ju en någon sorts begränsning i hur mycket man kan liksom lagra i sin lilla studio liksom. Mm. Och sen ibland så säljer jag ju mina modeller som skulpturer också. Då försvinner det ju liksom. Just det. I bästa fall. Mm. I sämsta fall så ligger de och bara tar plats. Hur jobbar du? Sitter du ensam i en studio eller sitter du med andra folk? Eller? Jag har en frilansstudio som jag delar med några andra som också jobbar lite med. Det är lite blandat. Det är lite animation och illustration och konst och sådär. Så men det har jag verkligen, den situationen har jag verkligen medvetet liksom skapat för mig själv. För jag skulle bli galen av att sitta själv. Alltså det känns som att animation är så himla ensamt arbete ändå. Så att för mig är det så superviktigt att känna att man går till en arbetsplats där andra sitter och jobbar också. Liksom. Mm. Bara få lite socialt utbyte. Liksom. Jag skulle bli helt, helt tokig annars. All right. Inspiration eller perspiration? Gud, vilka svåra ord ni har hittat på här. Perspiration, vad är det? Det ska rimma. Ja, jag fattar, men vet du verkligen vad det betyder? Ja, ja. Antiperspirant står det på alla, ja, deodoranter. Just det. Men vadå, vad är frågan? Inspiration eller perspiration? Vadå, att alltså, inspireras eller svettas? Ska man vänta på inspiration eller ska man bara börja jobba? Ish. Ja, den där frågan vette fan alltså. Den var luddig. Okej, vänta på inspiration. Öppen för tolkning. Ja, verkligen. Men det var liksom jag känner att jag måste ge er lite bakläxa på den frågan. Den var jobba hårt eller sitta och vänta på inspirationen? Ja, okej. Nej, men det finns, nej, alltså, jag vet inte, det är väl säkert olika för alla, men jag har aldrig bara kunnat sitta och vänta på inspiration. Vad fan är det? Vem klarar det? Man kommer igång, hjärnan kommer igång av att man bara påbörjar någonting liksom, praktiskt. Så jag säger jag då perspiration. Mm. Ja, då gör jag det. Det är mitt svar. Heter det GIF eller GIF? GIF väl? Finns ett rätt och ett felfullt svar där? Det är en GIF-hanger. Får veta rätt svar i sista avsnittet. Gud vad spännande. GIF-hanger. Men alltså vad... GIF? Det är väl liksom... Det låter ju väldigt försvenskat. Eller är det bara... Jag tror att G är väl någonting som är uttalas. Eller är det GIF som är väldigt försvenskat förresten? GIF. Det kanske är... Vi ser ju GIF båda två. Ja. Det gör de flesta. Ja, det gör jag med, men jag kanske har helt fel. Jag ställer mig väldigt så här humble till den här frågan. Vad är meningen med livet? Precis. Heter det GIF eller GIF? Nej, jag är inte värdig att svara på det här, kände jag på en gång. Ja, men askul att du kom hit. Ja, tack för att jag fick komma. Tusen tack. Kul. All right. That's all, folks. Tack för att du har lyssnat på Animationspodden. Följ oss på Instagram, följ oss på Facebook, följ oss på YouTube. Gilla oss. Krossa subscribe-knappen.